För första gången i Champions League-historien möts två lag från samma stad i final. Och vilket av Madrid-lagen som tar hem segern på Estadio da Luz i Lissabon, det vet vi efter kvällens match som börjar snart här på trean. Talang presenteras av den talangfulla personalen på Arken Zoo, butiken med djuren i fokus. Och Subway, eat fresh. Years, he surfaces in London. They're planning a full-scale attack. 24, live another day. Start med en dubbelavsnitt tisdag 21.00 på TV3. Brillans nya spännande avsnitt av 24, Live Another Day, har tv-premiär på tisdag, så stäm dejt med Jack Bauer klockan 9 då. Men nu, en annan typ av spänning som kan göra många tittare hesa av upphetsade rop, så var redo med något att fukta strupen med. Över till Lissabon.